nästa grej som jag vill göra på min webbserver som just nu fungerar. Jag har Apache installerat på servern, men jag vill ge den här servern stöd även för att kunna hantera skrivna sidor skrivna med hjälp av POP. Så för att lösa det där, för att kunna få stöd för POP på min nya webbserver, så behöver jag installera POP helt enkelt. Jag tar mig till min server och skriver apt install POP. Jag använder Advanced Package Tool för att installera POP. Enter. Det som svaras här att de här följande paketen kommer att bli installerade. Libapache mod POP, och Libapache mod POP ger mig bryggan mellan POP och min webbserver Apache. Dessutom så kommer vi installera lite blandade POP-paket och själva POP som just nu befinner sig i version 7.4, och i vanlig ordning, det kan mycket väl vara en annan version av POP när du kör det här. Jag väljer att trycka på Enter för att fortsätta installationen. Alla paket laddas hem och installeras. Konfigurationsfiler skapas lite här och var. Och vi väntar ett litet ögonblick. Den här är alldeles strax färdig. Så där, nu var det färdigt. Nu har vi installerat POP på servern. Jag vill se om det fungerar, så jag tar mig till min webbrotskatalog och se vad vi har för filer i den här. ls-al-color. För övrigt, nu klarar jag inte av det här längre. Jag har lidit länge nog. Jag skriver aldrig ls-al-color. Det här är någonting som jag har gjort under tiden jag har spelat in de här filmerna. Jag använder alias. Jag har tänkt att göra alias senare, men jag klarar inte av att hålla på och skriva det där långa längre. Jag gillar alias, och i mitt fall ska jag göra ett alias för det här. För nu har jag hållit på och skrivit ls-al så länge. Jag vill ha ett alias för det. Jag använder VI eller Nano. Vi kan använda Nano. Och jag vill titta på mappen som ligger i Roots hemkatalog som heter Bash RC. Enter på den. I den här filen finns några alias från början. Det är två stycken alias som jag vill lägga till. Så jag skriver alias mellanslag D är lika med. Och vad ska då hända när jag trycker på D? Där har vi lika med. Om jag skriver D, bara D, så vill jag att det ska ersättas med ls-al-color. Det vill säga göra en fillistning som helt enkelt blir vacker att läsa. Det aliaset vill jag definitivt använda mig av. Så jag trycker Ctrl-O och Ctrl-X för att spara och avsluta. Om jag nu skriver D så händer ingenting. Därför att jag behöver logga ut och logga in igen för att den här nya aliaset som jag skrev ska bli aktivt. För att tvinga fram att använda den här så finns det ett kommando som heter source som helt enkelt läser in fil på nytt. Så jag skriver source.bashrc i rotmappen. Nu har den nya uppsättningen läst in, och titta nu. Jag skriver bara D och trycker på enter. Jajamensan, ls-al-color. På det sättet har jag alltid ett alias. Nu har vi det också. Så där. Jag tar i den här mappen och döper om index.html. Vi kan väl kalla den för vanlig .html. Jag vill ge den ett annat namn än bara index, för jag vill kunna se fillistningen. Om vi surfar till våran webbsida just nu så får vi en vanlig fillistning där. Här finns den här HTML-filen. Jag kan titta på den. Jag skrev lite nytt i den här.
Här har vi fillistningen, filerna som jag har på servern för tillfället. Jag har ju POP-stöd, så jag vill testa om POP funkar. Jag skriver nano popinfo.pop. Jag skapar mig en ny POP-fil här. I den här filen så vill jag använda mig av en funktion som heter just popinfo. Den gör en himla massa saker och allt jag behöver göra för att använda den är att skriva så. Jag skriver först och förklarar sen. Första raden. Tagg frågetecken POP. Det berättar att det här är en POP-fil som du kan se nu. Allt som är POP döljs eller göms innanför de här starttagg, POP och så vidare. I POP så vill jag anropa en funktion som heter just POP-info. Den här funktionen som finns i POP kommer att ge mig massvis med information om POP och maskinen som den är installerad på. Jag är nöjd med filen så jag trycker Ctrl-O och Enter. Jag har sparat filen, Ctrl-X för att avsluta det hela. Jag hoppar tillbaka till min webbläsare och trycker på Reload och ser att vi nu har min vanliga HTML-fil. Och jag har dessutom nu fått en ny fil som heter popinfo.pop. Ska nu titta på den här filen popinfo. Här har vi all tänkbar information om POP på den här servern. Jag ser att jag använder POP i version 7.4.30. Jag ser att den kör en konfigurationsfil som heter etcpop 7.4 apache pop.ini. Där ligger konfigurationsfilen för Apache. Jag ser vad det är för kärna som används på servern. Jag ser alla konfigurationsfiler som har laddats in och så vidare och så vidare. Jag kan bläddra i den här filen för att se all tänkbar information om POP och Apache och kontot och datorn som jag helt enkelt kör det här på. Jag ser exempelvis att variabeln server address är 192.168.1.233. Den har ett server name som är sådär. Document root är snedstreck webroot och så vidare. På den här sidan kan jag helt enkelt få fram all tänkbar information om POP. Om det är någonting som jag vill ändra vad det gäller POP så kan jag helt enkelt titta i filen etc POP version 7.4 och POP.ini. Eller vad heter den? Just det. Apache 2 och POP.ini. Det där var konfigurationsfilen för POP. Om jag tittar i den här filen så ser jag att alla rader som börjar med semikolon är kommentarer. Jag kan då titta i den här filen och ändra saker. Till exempel om servern är en, om jag vill visa errors när man har skrivit fel, så kan jag säga ja eller nej på den där. Det finns default-alternativ naturligtvis som är satta, men här kan vi då se all information om den här POP som används just nu. Ser jättebra ut, så jag trycker Ctrl-X för att avsluta det där. Så det vi har gjort nu är att vi har tagit våran webbserver och gett webbservern stöd för att kunna köra POP på servern. Och det var lite det som var tanken. Tack för mig! Nu har vi en Apache-server som kan prata POP också. Hej på Sveriges!